Hallå allihopa och välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. Idag lirar vi tillsammans med Dulle. Vi kör en livestream tillsammans med honom och hans två av hans mods. Vi hade skitkul, vi vann tre back-to-backs tror jag det var till och med. Så det gick ruskigt bra, så lämna jättegärna en tumme upp ifall ni var på streamen. Och lämna gärna en tumme upp ifall ni inte har sett detta gameplayet. Det är riktigt kul. Team Dulle, alltså det är skitroligt att spela med dem och jag uppskattar dem jättemycket. Och de hjälper mig och jag försöker hjälpa dem så gott det går. Så hoppa gärna in på deras kanal och kolla in dem också, Dulle. Jag ber även så mycket om ursäkt ifall det är så att det laggar lite grann. Jag hade lite problem med mina inställningar på streamen. Jag har fixat det nu så att jag hoppas att det är löst till nästa gång. Annars får ni bara njuta av gamet. Ha det gott, hej! Finns det rift här? Det borde finnas. Jag ser ingen då. Det brukar finnas. Det är en mer som landar vid oss. Jag ser bara en. Ja, jag ser en hel del. Han tar macken. Ja, de stack. Jag kanske kan gå och ta honom. Tråkigt. Nej, jätteroligt. Tråkigt, han flydde. Då hinner vi plocka vapen istället. Ja. Jag har två digels. Jag har en silence. Jag har ingenting. Oh, jag är heavy. Digel. Nej, någon kastar klingers på mig. Ja, men. Det går inte att lita på skottan. Var det skottan? Det går inte att lita på honom. En digel, skottan. Vad sa du, David? Jag som hade tänkt ge dig en digel. Men jag tror jag vill behålla den faktiskt. Du, det är så lätt att hitta digel på det här grinådet, så är det lugnt. Jag vet. Jag hade skjutit med digel om du fortfarande har kraschat med det. Och om du fler klingers! Ja, jag blev jätterädd. Det var skottan. Va? Var det skottan igen alltså? Nej, det var jag. Jaha, det var du. Och okay, som bara har två. Jag hoppas inte det laggar i streamen nu. Som har två silence och en firmware. Det kan vara att det buggade nu bara för att jag skulle... Firmware är nej, den är bra. Firmen är dåligast i hela spelet. Nej. Digel är bäst. Nej. Den är sämst ju. Nej. Digel är superskönt. Nej, den är inte bra. Jo. Nej, David, varför kastar du C4? Kastar jag C4? Ja, David, varför kastar du C4? Ja, jag vet inte. Jag måste bara hitta C4 först. Ska vi springa till macken och se om vi hittar han som har det? Ja, det kan jag. Nej. Du har en dick till dig. Är det han var inte en. Han hade en kompis med sig. Ja. Hade han? Då tar vi han också. Vi har bil. Ja, men. Kom och hämta mig. Men sluta! Jag vill köra. Skotta. Ja, du kan köra bil. Ska vi stå där bakom, David? Ja, vi står där bakom. Åh, här är en rift! Oh! Men strunt i riften. Okej, hoppa in i riften då. Det är folk här nere i sjön. Ja. Jag landar här. De är låga allihopa alltså. Åh, oh, han var jättelåg. Är han här uppe då? Ja. Död. Snyggt. Ska! Det var inte mycket jag behövde göra. Nej, jag behövde inte göra särskilt mycket jag heller. Nej! Någon kastar klick! Åh! Du är jätteduktig med thermal, ju Dulle. Nej, jag vill ha ett annat vapen. Dulle, vill du ha stream auto? Här. Dulle. Och en skor, stream auto och en skor. Det kommer säkert. Jag kan inte droppa så mycket, jag måste ha lite själv. Jag vill ha skar. Du har väl ha en skar, du kan få den av han. Kan jag? Kan han? Ja. Då kör jag digel då. Large bag. Här, Dulle. Kom till mig. Oh. Det är inga skott, men ja, du kan ta. Du hämtar large bag här, ja. Jag har också en large bag. Var ni som sköt? Ja. Yep. Jajamän.
Jajamän. Jag ligger på en shotgun och en digel just nu, så håll till om ni har någonting. Ja, det är... Skottan lovade ut alla mina vapen, så. Men Dulle, du kan ju få skottans launchpad. Bra. Varför? Varför? för att launcha till er. Nej, för att ifall du är panik att du behöver launcha iväg. Material på vägen, alltid fixa material. För att det är nice on launchpad. Du kan få det, Davids digel om du vill. Vill du ha min digel? Nej. Det är bra. Då hade jag legat på en shotgun. Var det heavy? Ja. Ja, det är bra. Det är bra. Hallå Ice, tjena cringe. Ser ni någon? Nej. Men jag vet, det är Rift här tror jag. Ja, det är Rift här. Är det? Då tycker jag vi tar en Rift. Finns flera Rifts. Då är Rift där. It's dos os stickna Rift sås. Tjena Henrik. Melonen. Sviker. Oh, du skrämde mig. De har byggt över bron så de kanske är nära. Men de är vid bron typ. Jaha, fyra stycken riftar över oss. Fyra stycken riftar över oss. Ja, då kunde rift to go. Jag tror jag kan rifta. Kom här, vi hoppar rift. Det finns en till er. Oh my god. Vart är de? Jag kommer inte in. Jo, det är två rullar. Det finns en till. Jag vet inte var de tog vägen dock. Nej, vi åker mot Salt. Inne i Paradise riftar ännu tror jag. Men vi åker till Salt ungefär. Det är folk vid berget vid Pleasant om vi ska åka dit. Eller mot berget är de på väg. Pleasant? Ja. Ser du så långt då? Eller retail. Alla. Jaha. En är nästan knockad. Okej, vi launchar. Jag är knockad. Oh, jäklar. Skynda, bygg. Dulle, bygg. Bygg framför. Här, vi gör super launch. Tack, Dulle. Okej, vänta. Jag kom in i huset där. Annars skulle inte vi... Jag kommer. Sen har jag superlaunch. Alltså. Ja, nice. Men vi är på väg till er nu, så vi behöver inte launcha ifrån. Så råkar jag slippa i sista sekunder. Dadar du ändå, eller? Material behöver du sätt. Man behöver material för att klara sig i fighten. Vad nära det där var. Gå upp där så du har ett skydd bakom det också, kanske. Vi är så här, jag vill... Sen glider du fram och lägger skottet. Nu går du ner. Exakt, så man inte sitter och pika hela tiden. Jag bombsade ner så att jag ska få... Så vet jag inte. Vill ni launcha? Material på vägen är, för du kommer inte kunna bygga upp. Men jag bombsade ner hit. Ni kan ju komma till oss, till mig. Ja, det är här på mig. För det är super launch, David. Nej, jag la bounce, det räcker. Han är död förresten. Du får fixa material, men... Du behöver absolut material nu. Jag stack en minis, som ni vet. Jag kan ta två minis. Nej. Absolut, det ligger här. Joss. Material. Material. Plocka upp minisarna, ta med dig minisarna. Jag behöver skott i heavy sniper och... Jag kan droppa sniper. Jag droppar du två minis till Jaws, Dulle. Hadulle, jag droppar sniper. Eller ska jag göra det? Jag kan göra det. Snällt att han droppar. Jag kan droppa två. Okej. Jag behöver skott. Här är shotgun skott. Jag kan droppa här, hälften av mina. Har någon rockets jag kan få? Snällt. Bra. Det är fortfarande här borta va? Det är mer än en, tror jag. Roketer, jag ligger please. Två rockets. Tack så mycket. Jag behöver match. Ja, jag har inte jättemycket om det, kan jag inte påstå. Försök plocka lite, Dulle, så du också har. Dulle, Inne i butiken. Skottan, yeah. Har du lite rockets? Han är död. Jag dödde oss. Ja, han dog. Oj. Nej, jo, fyra rockets ligger här. Jag laggar. Ja, jag också. Alexander laggade jättemycket. Alexander var här. Droppar du dem? Jag är ledsen boys, jag kan inte fixa lagget nu. Ja, men det var serverlag. Ja, nu är det serverlag igen. Alexander springer upp på trappan. Där borta är den snubbe. Taggad. Död. Snyggt.
Den enda som har minst kills, det är jag. Laggar det fler då, eller? Lite. Nej. Inte nu. Inte nu längre, men... Hela min stream verkar lagga, alltså. Det är lite jobbigt. Jag match nu, Dulle, du går på. Roll hur många kills man har. Vi räknar slutändan. Jag har inte minst kills. Ni spelar väl tillsammans, va? Alla är inte utom Alexander, tack. Exakt. Och sen behöver du fixa material. Jag mår fint, Abba. Abba, Abba, Abba. Jag får se på om det är med kingen. Förrän tills du börjar ta material. Dulle, vi räknar ihop alla skills. Var det någon där? Nej, jag sköt bara. Jo, han är där! Mot Salty är det folk. Så han är ganska nära mig. Det här ligger Salty. Vart är han? Han sköt mot mig. Ja, men han var här uppe någonstans. Jag har två launchpad. Ska vi flyga eller? Han springer här framme. Han är inte så långt. Nej, vi behöver inte göra det. Eller, jo, vi kan flyga faktiskt. Han dog. En till där uppe. Där ni launchpadade. Ah. Ska vi launcha mot dem, eller? Ja, jag kan följa efter. Jag skulle behöva en sniper. Om det finns. Åh, det finns en sniper här. Perfekt. Oh! Jag blev träffad. Jag poppar mina minis, sen ser jag inte sniper. Nej! Det var sjukt, det jag sett. Ej, fattar ni hur den där sniper var alla? En död! Snyggt! Men vi launchar, vi går upp och launchar. Skottan, bygg upp! Ej, såg du hur nära det var? Jag gör superlauncher, okej, det behövs inte. Nej, vi behöver inte, det är bara köra. Nu är det bara att skjuta, va? Jag kommer bli sniper nu bara för det. Det är inte om jag vill snipera. Nej, han tar mig i luften alltså. De är låga, en är låg i alla fall. Kom, hörni. En knockad, snygg! Bra spelare, grabbar. Riktigt bra, jag behöver rockets. Jag tror att någon har skrivit det. Här är två rockets som någon kan plocka upp sen. Jag byggde in dig i oss. Hallå Lina, vad sa du? Jag byggde in dig nu. Ja, jäkligt bra, annars hade han nog finishat mig. Alltså. Jag behöver RPG. Jag kan ta en match till dig också om du behöver lite. Ja, jag kan ta lite. Du, jag har en RPG här om du vill ha. Här ligger. Tack. Det är först en launch här borta. Hallå Adam, tjena Dragon. Ganska nära. Nej, jag träffar en. Nej, det gjorde jag inte. Den är nära. Han är very fun. Ja. Jag har kostit sen. Nej! Jag kommer. Han är taggad. Backa, Dulle. Backa. Han pikar mot dig, David. Eller mot Ara, Alex, vem det nu är, som står till höger om mig. Jag håller Dulle. Du har minus Dulle, eller hur? Visst är du minus? Ja. Perfekt. Jag har bandage också om du behöver Dulle. Här Dulle. Det är någon lite längre bort, Jag bygger Dulle. En är träffad med sniper. De är inte zonen. Kan du komma in med bandagen, Dulle? Nej, gör inte så. De är inte zonen så att vi kan ta Dulle, dem. Dulle, kom, hila först. Ta bandage. Så bygger jag dig. En är knockad. Jas, du kan komma med Kossi här om du ska. Så lägger jag två minis för dig, Jas. Yes, jag kommer. Bakom dig precis, inne i lilla Tack campfire. Så mycket, David. You're welcome. Ska vi gå på dem eller? Har ni launch? Ja, de kommer gå bästa. Fast det är utanför stormen, bara som ni tänker på det. Ja, det är inte långt. Jag har bounce pass. Död. Jag går in och hämtar minis bara. Jag springer därifrån, jag har ganska... Ja, en shield. Jag bouncer. Jag har minis till shield. Jag har 10 minis. Ja, perfekt. Jag har 7 minis. Ligger jump här vid, så ni tänker på det. Ja, vi tar jump här. Och de är jumpar också, de har jumpar. Ovanför oss typ, vid huset vi är. Ja. Northwest typ. Ja, det är ju. Och det är en skull trooper. Bra Dulle. Så är det du som sköt sönden, va? Det var jag också. Det var jag. Bra Dulle. Var någon som han launchade så passade bakom er? Han är på samma ställe.
De har också RPG. Jag missar alltså. Det där brukar jag bygga. Ja, det tror jag. En skall som där. Oh, skall du bli knockad? Nice. Bra du. Vi går på dem, går på dem. Vi går på dem. Skjut ner också, pusha någon. Oj, vad snyggt du är. Så snyggt. Du vill skjut med RPG, skjut med RPG. Jag har inga rockets. Okej. Jag har rockets sen. Han är låg. Han är låg, han är jättelåg. Uppe vid Dulle. Snyggt! Perfekt! Här ligger rockets också! Nu då de! Var? Nej! Nej! Det tror jag, pakta! Kan du hila mig Alex, eller? Visst var det nära på att jag blev trappad! Jaha, oh, jättenära! Men... Jag tar du medkittet! Ja, det kan du. Nej, ja, jag tar det. Var du kan bandage? Ta minis där. Av Dulle där. Lägg 10. Du kan ta två där, Alex. Här ligger du mats, Dulle. Okej. Okay. Jag har fullt. Har någon bandage? Nej, det är Alex, dåligt. Alex, får jag mina minis? Där. Har någon en coaster kanske? Jag bara skjuter sönder en jump pad så att vi får den mot oss. Jag kikar ner. Oh, jag tror nästan de är nere i dust, alltså. Ja, jag tror det också. Ja, men kom till mig för jag har 5 bounce pads och vi kan. Bra. Har jag också 5 bounce pads? Det är bara en kvar. Ja. Ja, det är det ju. Oh. Ja, där är han. Han är där. Oh, ja, oh nice! Vilken ja. Snipe! Samtidigt som det smällde. En back to back! Två i rad! Back to back! Två vinster på dagen. Vad säger man? Två vinster på dagen. Jag kingar det alltså.